Säsongens första riktiga Stockholmsderby slutade med seger för Djurgården mot de regerande svenska mästarna AIK, som har det riktigt tungt nu för tiden. Djurgårdens 2-1 mål gjordes av Johan Oremo, som alltså blev matchvinnare. Tack, det var otroligt skönt. Det var en riktigt bra match tycker jag vi gör. Vi spelar väldigt stabilt efter att de gör 1-0 och vi kommer in i matchen och får ett mål innan paus. Det är jätteviktigt för oss och sen dess tar vi över mer och mer tycker jag. Beskriv målet. Det är Charbel som kommer runt på vänsterkanten och slår en jättebra boll runt deras mittback. Så jag ligger och lurar lite och passar så att jag inte går offside och får bollen perfekt. Det är bara att ta med sig och slå till den en gång. Hur är det att spela så här stora matcher med den publiken som det är? Ja, men det är jättekul naturligtvis. Det var lite mindre publik än vad vi hade väntat med, men det är ändå jätteroligt att spela en sån här match liksom. Det är ju sån stämning och båda klackarna sjunger i 90 plus och det är jätteroligt. Vad tänkte du när du såg bollen gå in i mål? Ja, det är otroligt skönt. Det är ju de här matcherna man vill göra mål. Så det var ju en jätteskön känsla att få trycka dit den. Jobbig avslutning, en skadad och sista bytet gjort plus en utvisning. Ja, det har varit lite prekärt läge där, men vi lyckades rida ut stormen så det kändes otroligt skönt. Vann rätt lag? Ja, det tycker jag naturligtvis.